och välkommen till min kanal. Det är jag som är Figgen och det här är ett survival-spel som heter Subsistence. Där vi ska överleva. Bygga bas och grejer. Det blir roligt. Lämna en tumme upp om ni tycker sådana spel är roliga. Aim to build a base command unit, okej? Okay? Bara hitta något ställe att bo på. Vi har en yxa, vi har en pistol och en glowstick. Och jag vill hitta något... träd. Hallå, kycklingen! Kom till Peppa! Okej, hej då. Måste jag ta upp det manuellt? Ja, jag pickar upp det. Okej, okay. Okay, trädet är slut. Här blir perfekt. B, Q... Ah, start base. Harvest logs. 10 stycken, okej. Okay. Fan, saker vi skulle kunna göra. Så, nu ska vi ha... 10 fibrer. Är det gräs att hugga, eller? Vadå? Buske kanske. Uh-oh. Hej, boven! Stygg bove! Ah! Klick, klick, klick! Ja, men sula! Vad död jag är. Animals level up each time they kill you. Vad fan är det här? Där borta dog jag. Och nu är vi på ett annat ställe. Vatten, gott. Oj. Det där är en björn, va? Det är en björn. Jädra vad de är. Jag hatar mig då. Oh my god! Ja, det var mysigt. Inte. Här kan vi bo, tycker jag. Bara fixa 10 logs. Hur får jag fibrer då? Här är en låda ju. Hitta skrot och greva. Ja, ah, tack, tack. Men hur fibrer? Hallå? Var? Där är du! Haha, you dead man! Thank you! Så kan det gå, vargtratt. Ah, fiber! Tack. Måste tvätta händerna. Måste tvätta händerna! Så! Mer fiber, please! Björn! Varg! Jag ska spam, okej. YOLO! Hallå, vad vän? Nej, jag träffar inte denna skott där till slut. Jag dog! Yay! Vad? Nej, men du, sluta! Ah, ha, miss! Jag ska gå kvar. I'm dead. Kul spel! Ja, jag gjorde så jag startar om. Så vi får... kommer igång ordentligt istället. Det tog sån jädra tid. Jag höll på att dö så mycket. Så vi börjar med lådan. Vad finns där? Jo, spikarna vi behöver där, tänk säkert i alla fall hälften. Vi ska ha trä och sen ska vi ha fiber. Det fixar vi. Kolla jojujet. Hej jojujet, hej då.
Okej, nu har vi 10 fiber, vi har massa wood och vi har spelat ungefär en tredjedel av vad vi gjorde tidigare, så jag tror det går snabbare i alla fall. Vi behöver egentligen 30 sån här. Ja. Vi har plankor. Skulle vi göra rep. Här känns som ett bra ställe för bas, säger jag. Av den enkla anledningen att det finns rinnande vatten. Lite iron. Ja, det var kul. Då där hittar vi en björn. Jag var tvungen att förflytta mig för jag måste hitta något kretskort. Och det verkar man inte kunna crafta bara så där utan en sån här base command unit behövde då construction. Jag behöver en electrical component. Och hur får jag det? Det vet inte jag. Så att det där vi letar efter nu. Kul spel. Kan det vara så att vi hittar den i den här lådan? Vi får se. Kom igen snälla. Jarro. Nu jädrar. Bara hitta vatten och sen så. Det är ju bara. Där är ju hen. Hörru. Skjuter jag dig så ska du dö. Where did you go? Där har du. Ofta det där inte träff. Ass. Hallå, hönan. Där är vatten. En låda jag vill ha. Ja, lådan lär väl inte gå någonstans. Perfect. Here is my home now. Börjar med en grund. Sen ska vi ha en vägg. Hallå ja. Då sätter jag på vägg. Tack. Oha! En boss! Sen då. Ska vi crafta en sån här base command unit. En annan vi ska göra. Kanske typ en storage crate. Vi har 5 plankor. Ja, nu var du klar. Okej. Okay. Om. Och nu kan vi göra lite saker då. Craft bed. Search up response. Och då behöver vi massa cloth och grejer. Och power. Och den här är ström. Och vad är det där? Du vet, det är lockpick, okej? Okay? Ah, det var ju snällt av dig. Så nu sätter det igång med mycket saker. En soffa. Oh well. Intressant. Lite lagom tills att det blir natt. Kära tittare, får det här klippet över 1000 tummar. Då fortsätter vi på det här. Ni tycker det är intressant. Det är upp till er. Annars så byter vi spel och testar något annat. Det låter bra, eller hur? Då kör vi på det.
Tumma upp klippet, glöm inte lämna en kommentar vad ni tyckte och prenumerera om ni inte redan gör det. Wow. Det kommer komma människor och slåss mot oss. Yay. Hej. Det där är en björn, va? En björn. Jädra vad de är. Jag hatar mig då.